Välkommen till ett nytt avsnitt ur vår serie med klassiska trafikmagasin från 1978 till 2003. Nu kör vi! Hej och välkomna till Trafikmagasinet. Ja, vi har verkligen långtestat Volvo 850. Vi har kört den i 10 000 mil och redovisar fel och fadäser. Det här är Fiat Marea, den har vi provkört. Och så ska vi berätta om bilbyggaren som är mer känd utomlands än hemma i Sverige. Skog har vi gott om i Sverige och kanske är det just skogen vi ska leta efter råvaran till de nya alternativa bränslena. Idag ska det handla om etanol som faktiskt redan finns ute på mackarna. I förra programmet så berättade vi om svenska Ford som tar betalt när du behöver teknisk support. 19 kronor och 20 öre per minut kostar det att ringa upp och få teknisk rådgivning. Vi har fått många brev i veckan med reaktioner och reaktionen är entydig. Här är några exempel. Det är Jack Fredriksson som skriver så här: ingen Ford-verkstad eller Ford-bil för mig i fortsättningen. Mikael Vänersborg och Claes Börn i Göteborg, de menar att hellre en rejäl verkstadshandbok och bojkotta Fords telefonråd. Men vi ska också i ärlighetens namn redovisa ett av de mycket få i och för sig positiva breven som har kommit. Det här kommer från Ingvar Eriksson i Björketorp. Han har själv haft verkstad och tröttnat på kunder som vill ha gratisråd och säger att äntligen en verkstad som vågar ta betalt. Bra Ford, säger han. Svenska Ford då? Ja, de har tydligen svängt, för nu säger man att vanliga konsumenter, de ska inte behöva betala. Minuttaxan, den är i första hand till för konkurrerande verkstäder. Här nere på kontinenten så har ju Fiat i många år varit ett stort märke, men här i Sverige har man haft problem. Men nu ska en ny försäljningsorganisation råda bot på det. Och första Fiat ut i den nya organisationen, det är Marea. Vi har valt att titta på kombiversionen. Sverige är ett kombitokigt land. Det finns inget annat land i hela världen där det säljs så mycket kombibilar i förhållande till folkmängden som just Sverige. Och det är Volvo som är marknadsledare. Och visst är det väl praktiskt med en kombi när man ska köra ungar, hundar och bredde till landet och allt sånt där. Nu finns det ett nytt alternativ till Volvo, en kombi från Italien. Ja, säger man Fiat så är det nog många som lite föraktfullt ruskar på huvudet hemma i Sverige. Men det ska man nog inte göra, för Fiat kommer tillbaka. Inte minst genom en rad nya modeller, varav den här Marea är en. Och särskilt då Weekend-modellen som är en kombi. Den kan till och med konkurrera med Volvo. Ja, faktum är att Volvos mindre modeller, exempelvis V40, kommer att få konkurrens av Marea Weekend. Kombiutrymmet är alldeles utmärkt, det kan givetvis fällas ner helt och hållet. Längden är 168 cm. Och för lång last så kan nedre luckan vara öppen när stora är stängd. Innemåtten, ja, de hör hemma i mellanklassen. Framstolarna är riktigt bekväma, instrumenten är tydliga. Ja, förresten, hela instrumentbrädan är riktigt vettig och radion med kassettspelare är utav den mindre stöldbegärliga typen. Den är helt enkelt för stor för att kunna passa in i andra bilar. I baksätet är utrymmet hyggligt även om själva sittdynan är för kort för att vara riktigt bekväm. Två motorer finns att välja mellan, 1,6 eller 1,8 liter, 103 eller 113 hästar, båda ovanligt bensinsnåla. Den låga fronten har tvingat fram specialstrålkastare med separata ljuskällor för hel- och för halvljus. Fiat Marea är framljusdriven och har riktigt bra köregenskaper. Den känns stabil på landsvägen och man har alldeles utmärkt sikt ifrån förarplatsen. Som kombi kostar Marea 1,6-modellen 139,9 medan 1800 är 10 000 kronor dyrare. Men då ingår för all del också mera utrustning och bland annat låsningsfria bromsar. Så det är dags för en summering av vårt minitest. Plus det ger vi för ett lågt pris, bra köregenskaper och mycket praktiska kombifinesser. Minus det blir det för dålig komfort i baksätet, att märket har ett dåligt rykte i Sverige och vad händer med andrahandsvärdet tror? Fiat har ju sannligen inte rosat begagnat bilmarknaden. Vi har kommit till del 2 i vår serie om alternativa bränslen och idag ska vi ta och titta närmare på ett bränsle som många tror att Sverige faktiskt skulle kunna vara självförsörjande av, nämligen sprit.
Ett av bränslena som diskuteras idag är etanol, eller vanlig sprit om man så vill, för det är vad det är, men med tillsats som gör den odrickbar förstås. Idag testar många kommuner och företag etanolbränslet och de säregna gröna bilarna har blivit ett uppmärksammat inslag i trafikbilden på senare tid. Men vad är det egentligen som döljer sig under det maffiaskalet och namnet etanolbil? Ja, många kanske rynkar på näsan och säger att en sån här miljöbil kan väl ändå inte vara någonting att åka med. Men öppnar man på huvudet till den här Ford Taurusen så ser man att här finns faktiskt en nästan normal 3 liters V6. Enda skillnaden mot den normala motorn är att den här bilen går att tanka både med oktan 95 blyfri bensin men också miljöbränslet etanol. Den amerikanska bilen Ford Taurus är en så kallad bränsleflexibel bil. Den kan köras på både etanol och bensin och dessutom vilken blandning som helst av de båda bränslena. En del specialteknik måste förstås till för att bilen ska klara det här. En kraftfullare dator ställer om bränsleflöden, tändtider och luftblandning och så är injektorerna större. En sensor känner av vilken blandning som för tillfället matas in i motorn och så har avgassystemet ett större kolfilter. Skillnader som finns där men märks inte för den som kör. Man blir förvånad över hur pass likt det är att köra på det. Och man tankar på samma sätt. Sen finns det en poäng till om man nu kommer utanför etanoldistrikten. Och det är att de faktiskt också går att köra på bensin. Så att du kan ha vilken blandning som helst. Man behöver inte vara rädd att bli utan bränsle någon annanstans. Utan det fungerar bra det också. Så att vi är väldigt nöjda. Det är många som tror på etanolen som framtidsbränslet. Energiskog och skogsavfall är den inhemska råvaran som behövs för att göra storskalig produktion av etanol möjlig. Och skog har vi ju gott om. Etanolen är en sprit och kan framställas genom en jäsningsprocess av stärkelse och socker ur både jordbruksprodukter men också av skogsavfall. Idag importerar vi etanol som kommer från EU:s vinöverskott. Med utvecklad teknik för etanolproduktion kommer etanolen i framtiden att kunna ersätta 30% av dagens bensinkonsumtion. Idag finns bara en etanolanläggning i Örnsköldsvik, men politikerna diskuterar satsning på ett flertal ytterligare anläggningar. Och det kommer att kosta att bygga upp en infrastruktur, speciellt som det finns bromsklossar i bilindustrin. Alla kan köra på det redan idag. Om man skaffar sig en bil som fungerar för det. Men det har väl varit en brist idag i Sverige att det har importerats för lite bilar. Och egentligen finns det väl bara en bil idag som är användbar. Det är den här Ford Taurusen då, som man kan ju blanda om man vill köra på etanol ibland eller köra på bensin ibland. Så den är ju fördel på det sättet. Men förhoppningsvis så ska flera av bilfabrikanterna släppa in sina modeller. Vi vet ju att det finns etanolbilar hos flera, men att man inte har släppt in dem i Sverige. OK har satsat på etanolen. Idag finns ett stort antal pumpar runt om i landet och man lovar att där det finns minst 10 etanolbilar sätter man också upp en ny pump. Prismässigt är etanolen en vettig satsning. Att tillverka och distribuera etanol är dyrare på grund av liten och ineffektiv produktion. Men med koldioxidskatt och energiskatt så blir bensinen trots allt dyrare än etanolen som än så länge är skattebefriad. Så i slutändan är etanolen hela 1,86 billigare än bensinen. Och är man lite vågad kan man tjäna pengar på det. Paul Mattel tankar sin 10 år gamla Saab 9000 med bensin- och etanolblandning och har sänkt sin nota med cirka 10% hittills. När jag började bli väldigt miljöintresserad så insåg jag att jag måste försöka göra någonting. Och då var alternativet med förnyelsebara bränslen, alltså etanolinblandning till exempel, aktuellt. Det finns ingenting modifierat i motorn. Ingenting modifierat i bränsleinsprutning eller tank. Utan det enda jag gör är att jag åker till en OK-mack och tankar ungefär 30% etanol och resten bensin. Och så får det blandas om i sig själv då i tanken och sen är det bara att köra. Vad är dina erfarenheter hittills? Ja, jag har kört ungefär drygt 400 mil och erfarenheten har varit väldigt goda. Bränsleförbrukningen har inte ökat, kanske någon procent eller så. Bilen är inte svårstartad på något sätt. Och för övrigt inga problem. Paul sparar ju nu inte bara pengar utan kör ju dessutom 30% miljövänligare än oss andra.
Så vad tror vi då om etanolen som bränsle i framtiden? Fördelarna först. Etanolen är förnyelsebar, det är ett extremt rent bränsle och råvarorna finns i Sverige. Att produktionen sen skapar arbeten blir förstås plus i kanten. Och nackdelar. Det krävs en hel del energi att framställa etanol. Etanolen idag är för dyr. Dessutom är risken för övergödning om man stressar på skogsbruket stor. Summa summarum, etanol verkar bli det som på allvar kan ersätta bensinen inom överskådlig framtid. Att göra som Paul och experimentera med etanolblandningar, ja det ska man ta det lite varligt med. Men det ska bli intressant att se vad Paul hittar när han monterar ner sin motor om ett par hundra mil. Har du funderingar på vad det här med alternativa bränslen kommer innebära för dig? Ja, då ska du ta och skriva till oss med dina frågor på adressen Trafikmagasinet, box 212 791 25 Falun. För i ett kommande program så ska vi ha experter här i studion som kan svara på de här frågorna. En bil som visserligen är grön men knappast miljövänlig. Ja, det måste man väl ändå säga att den här Saaben är, eller hur Carl Ingvar? Ja, miljön stod definitivt inte i fokus när den här först såg dagens ljus, Saab 92. Den har ju fått smeknamn som gurksnutten och djungeltrumman. Ja, en miljögris idag förvisso, men långt före sin tid när de första bilarna lämnade fabriken hos Saab i Trollhättan. Visste ni förresten att Saab egentligen står för Svenska Aeroplanaktiebolaget? När Saab 340 taxar in till Dala Airport är en av de senaste nyheterna från Saab. Och det var just med flygplan det började för 60 år sedan. Men när beställningen av militärplan avtog så fick man se sig om efter en ny civil produkt. Och utvecklingen pekade på att bilen skulle komma att bli var familjs egendom. Den första Saaben fick beteckningen 92. Den var enkel. Så enkel att den inte ens hade bagagelucka. Priset var drygt 7000 kronor, precis lika mycket som en folkvagn kostade. Under huven satt en tvåtaktsmotor och ur avgasröret bolmade oljeröken. Den var långt ifrån snabb. Fartens tjusning upplevdes redan i 60, men man hade ju inte så bråttom på den tiden. Karossen var extremt aerodynamisk. Erfarenheterna från flygplanstillverkningen gick igen i bilens form. I profil såg den nästan ut som en genomskuren flygplansvinge. Bak fanns bara ett ensamt tanklock. Den lilla tvåcylindriga motorn sitter på tvären och driver framhjulen. Med ett vred på växellådan kopplas frihjulet in och bilen kan rulla utan motorbroms. Reservhjulet nås från en lucka längst bak under golvet. Man sitter lågt i Saabens spartanska stolar. Instrumenteringen är också enkel och stilren. Men det finns ett problem. Var får man tag i den oljeblandade bensinen? Man får ju köpa 96 oktaner bensin och så får man blanda i olja en dunk hemma, så det går bra. Och hur går det att hålla hastigheten? Stadstrafik, det går bra att hålla, men kommer man ut efter vägen då blir man omkörd. 60 km, det går för sakta för moderna bilar. Den gamla 92an visar att Saab redan för 50 år sedan funnit sitt koncept. Men okonventionell design, robust konstruktion, framhjulsdrift och fina vägegenskaper. Men med bara 25 hästar och en toppfart på knappt 90 väntade fortfarande en lång utveckling innan dagens modeller skulle bli verklighet. Ja, brevskörden här på Trafikmagasinet är minst sagt enorm. Vi läser naturligtvis alla brev, men vi kan av naturliga orsaker inte svara på varje enskilt brev.
Här är ett som handlar om tester. Sluta inte testa nya bilar, även om man inte har råd att köpa en sån vill man ändå följa med utvecklingen. Och snälla Trafikmagasinet, fortsätt med era tester av begagnade bilar. Det är en utmärkt vägledning, skriver Nils Sjögren i Sundsbruk. Han är en av åtskilliga med samma synpunkt så här i tider då ekonomin är kärv, och då passar det ganska bra att dagens testbil är en bästsäljare, inte minst som begagnad. Ja, det här är en bil som vi verkligen har långtestat, Volvo 850, som jag har kört i 10 000 mil. Och det är en bil som är högintressant på begagnat marknaden just nu. Anledningen är att bilen har sjunkit i pris till en rimlig nivå, och så värst mycket över 100 000 ska man inte behöva ge för en sån här. Hur har de här åren varit och de 10 000 milen då? Ja, jag kan direkt säga att de har inte varit helt problemfria. När den kom hösten 91 sågs den som en nästan fulländad kombination av säkerhet och körglädje. Men den var dyr, oåtkomligt dyr för många som väntade på en begagnad 850 GLT med den femcylindriga 170 hästars motorn. Efterfrågan gjorde de första årsmodellerna rejält övervärderade. Det är först nu priserna har sjunkit till en realistisk nivå. Nästan 10 000 mil har vår testbil rullat, en GLT av 94 års modell. Även om verkstadsbesöken varit få och orsakade bara av vanlig service, så har det förvisso funnits irriterande missar, något som är gemensamt för de första årsmodellerna av GLT. Pådragsljudet vid omkörning uppfattar en del som maffigt, medan andra tycker det låter som ett primitivt rått brölande. Vi uppmätte 82 decibel vid 6000 varv. Det är nästan lika mycket oljud som i en fullgasacceleration med den här 25 år gamla duetten. Också den hamnade nämligen på drygt 82 decibel. Växellådan är för klent dimensionerad för de motorstarka GLT och turbo. Det gör att det skrapar otäckt vid nedväxling. Orsaken är en undermålig synkronisering. Det här är Volvons verkliga akilleshäl. Att man skulle behöva gasmask i vår testbil, det är väl kanske att överdriva lite grann, men faktum är att stanken ifrån luftkonditioneringen är vidrig. Ja, odören upphör visserligen efter någon minut, men är förfärlig i vissa bilar, och anledningen är att vatten står kvar i systemet och surnar efter bakterieangrepp. Här handlar det om modeller med ECC, alltså med den automatiska klimatanläggningen. Ljudanläggningen i den här bilen är definitivt inget fel på. Den är av hög klass, men tyvärr kommer den inte alls till sin rätt, därför att vägljudet är på tok för högt. Ja, problem med högt vägljud gäller framförallt tidiga exemplar av GLT. Tomgångsvarv som varierar kraftigt, det hittar vi också i nytillverkade 850 bilar. Totalt har närmare 1000 modifierats i samband med service. Man byter en defekt tomgångsventil. Och så var det här med oljestickan då, som ofta var snustorr, i varje fall på 92 år och 93 år. Den på tok för höga oljeförbrukningen under de första 1000 milen berodde bland annat på att kolvringarna kom i egen svängning. Så var det centrallåset, som också kan vålla bekymmer, i varje fall på vissa bilar. Det öppnar sig nämligen så fort man vänder ryggen till. Eller det här. Dörren studsar upp istället för att gå i lås. Sen man dragit upp spärren för hand, då funkar det igen till nästa gång. En typisk barnsjukdom på de första årsmodellerna var att vindrutan sprack. Nu har man bytt till tjockare glas. I gamla 240-serien var det aldrig några problem med barnstolar, men det är det i 850. Ja, en del bälten räcker alltså inte till för babyskydden. Spänner man fast på den vanliga varianten så blir det tvärnitt. Då måste man köra en annan variant. Hur är det då när det gäller framåtvända barnstolar? Då har du samma problem med baksätet. Här har vi då en av de mest vanligt förekommande bilstolarna på marknaden. När man spänner fast den så här så ser allt väl frid och väl ut sig. Men sen ska du få plats med ett barn här också. Det är då problemet uppstår. Det funkar alltså inte? Inte alltid, nej. Ja,
Ja, det här med korta bälten, det är också ett problem på USA-marknaden för Volvo. Anledningen är helt enkelt att förarna inte får plats bakom ratten. Så i USA utrustas alla 850 med längre bälten. Om 850 är populär att äga så är den också attraktiv bland tjuvar. Hur bra stöldskyddet är, det visar vår låstest. Låsknappar och dörrhandtag är spärrade i ett så kallat blockerat låsläge, och hos Volvo 850 behöver våra låsexperter en rejäl portion våld innan låscylindern lossnar och dörren går att öppna. Klart underkänt för inbrottsskyddet. Däremot gör startspärren det omöjligt att köra iväg med bilen. Vanligaste felen då? Ja, skorrande växellåda, slammer i framvagn och sprickor i vindruta är några av barnsjukdomarna på tidiga modeller. Volvo har en generös policy och byter växellådor också när garantin gått ut. Så här ser man hur gammal bilen är. Kolla antalet bulthål i fälgen. 4 eller 5 beror på årsmodell. När turbon kom 94 fick alla 850 fälgar med 5 bulthål. Det är ganska gott om begagnade 850 både inom Volvohandeln och hos andra firmor. Störst är suget efter 2,5 liters modellen med 140 eller 170 hästar, en motor som är i stort sett problemfri. Den här GLT:n hör till de allra första som lämnade fabriken 91, och trots 16 000 mil ser den fortfarande fräsch ut. Ett bra köp med många mil kvar. Men priset är rena skämtet. Här ska du pruta. 149,5 är på tok för högt. Inte mer än 125 till 135 000 ska du betala för en 92-ans GLT. För 94-an ser det prisbilden ut så här, och vi räknar då med en bil som har rullat cirka 10 000 mil. Billigast är varianten med 2-liters motorn, dyrast är GLT:n. Och för kombin får man räkna med ett påslag på 10 000 oavsett utförande. Vem sa att alla bilar verkar som stöpta i samma form? Det gäller väl knappast Renault Pangea, som förresten är grekiska och ska översättas som hela världen. Om Pangea blir en så stor framgång återstår att se. Renault släpper den som en försöksballong för att testa intresset. El- och gasdrift ska göra den vänlig mot miljön. En ny modell som rullar ut på vägarna redan i vår är Honda Civic, som fått en rejäl ansiktslyftning inför modellåret 97. Den nya designen är framtagen för Europamarknaden, där Civic redan tidigare är framgångsrik. Nya Civic med 90 hästars motorn kostar från cirka 137 000 kronor. Ett säkert vårtecken är att köerna till bilprovningen växer. Många tar fram sina bilar ur vinterridet och upptäcker att det kan ta månader innan bilprovningen har besiktningstid. Nu ska bilprovningen se över rutinerna och anpassa sin verksamhet efter kundernas önskemål. Det har bilregistret gjort inför vårrusningen. Över 10 000 samtal per dag har gett långa väntetider när man ska ställa på bilen efter vinteravställningen. Nu erbjuder bilregistret dygnet runt service via telefon. Numret till bilsvar är 077 125 25 25 och kostar 65 öre per minut. Sen är det förstås bara att vänta på en tid hos bilprovningen. Klart längre väntan än hos bilprovningen är innan kometen Halley-Bopp blir synlig nästa gång. Många passar också på att spana in kometen mellan Vädurn och Cassiopeia på natthimlen. Så många att det har blivit en trafikfara. Det rapporteras att mer än en bilist de senaste kvällarna varit nära att köra av vägen i sin iver att kolla in århundradets himlafenomen. Han är en framgångsrik smålänning, Bernt Karlsson, en av landets få bilbyggare. Och när han ställde upp med sina specialdesignade bilar så vann han allt. Nu har han emigrerat till USA, och till kunderna hör General Motors och Ford. När vi träffar Bernt håller han som bäst på att lasta sin senaste skapelse för transport till Elmia-mässan i Jönköping. I grunden är det här en Camaro Z28 som förvandlas till en kombination av sportcoupé och pickup. Namnet är El Camaro. Bilen är just nu en av de allra hetaste utställningsbilarna i USA. Ska den bli en vinnare också hemma i Sverige? I USA har El Camaro prytt omslagen på flera stora motortidningar. En ynnest som är få förunnade.
Vem är han då, svensken som får helsidor i annars svårflörtade amerikanska motortidningar? Ja, adressen är Catella Avenue i södra Los Angeles. Bakom en anspråkslös skylt döljer sig Bernts affär och verkstad. Ofta med besök av kunder från hela USA. Det handlar om specialbyggen där kunden inte ens frågar om priset. Pickupper, minilastbilar är inne i USA. Men de är tråkiga, tycker Bernt, som beslutat sig för att designa sina egna. Det är en Chevrolet Extended Cab, 1993 års modell. Den har vi sänkt taket på, en 3-tum, och byggt om för en kund, va? Det blev lite snyggare proportioner på den, eller hur? Vi har fått en liten annan design på den, va? Lacken är ju en candy-lack. Den har ju tagit mig 2 månader att göra. Hur lång tid tog hela bilen? 7 månader har tagit hela bilen att bygga. Törs man fråga vad det kostar? Sant jobb. Det rör sig runt en 30-35 000 dollar. Det är ungefär vad bilen kostar ny, kanske mer. Det är många som lägger ner så mycket pengar. Ja, det finns kunder som lägger ner 50-100 000 dollar på en bil. Va? Den här kunden, han hade tröttnat på sin Ferrari och beställde ett sportkit som ska göra den mer personlig. Och i lackboxen förbereds nästa projekt med dekorlack. Lösa plastbitar, så kallade sportkit, det är en stor grej i USA och Bernt har vunnit flera priser på sin speciella design. Jag tror aldrig jag har sett något större, men är man så duktig som Bernt, då kan man vinna såna här gigantiska saker. Men i Sverige fick han inte tävla med sin design sedan han vunnit allt flera år i rad. Ja, det stämmer. Jag flyttade hit för 10 år sedan tillbaka till Kalifornien och... Jag vann ju allting med min Pink Lady folkvagnen jag hade i Sverige. Den tog jag med mig hit som flyttgods. Den tog jag alla priserna här också. Men åren har gått och nu är han välkommen tillbaka till mässan i Jönköping. Och hans El Camaro, det är mässans absoluta höjdpunkt och utgången är väl ganska given. Och det blir ännu en hederstitel för smålänningen som blivit ett stort namn på båda sidor Atlanten och förstås ännu ett omslag att pryda väggen med.